Daar de luxe. Nu bij de oe. Ze zou deksla voor warre eulen. Wat ik er om raad zou het eten, Sebastian. Dat is nog ganske bra. Nee, met vuur is het beter. Welkom aan boord. På Chopin. Jaaar! Du som hemma, fast annorlunda. Blomman upp på ängen brölar. Skänk dig. Nu är det bra att det var här. Nastrovia. Vilka är vackrast? Vi! Vilka är bäst? Polen och Norge!